Följ med på en vandring genom fjällrävens rike, höga toppar och glaciärer. Stora upplevelser i den svenska fjällvärlden behöver inte vara svårtillgängliga. Vandringen siktar mot toppen, 1797 meter över havet, men målet med turen är större än så. Välkommen till Scandinavian Wilderness och en vandring med topptur till Helags. Nu har jag påbörjat min vandring mot Helags. Jag startar från Torkelstötens parkering. Och den börjar med en ganska brant stigning. Men när man väl har gjort den stigningen, då är man liksom uppe på kalfjället. Och sen är det mer eller mindre raka vägen mot Helags. Även om de första stegen kan kännas tunga när det går uppför, så glädjer jag mig mycket över att få utforska en liten del av Jämtlandsfjällen, där fjällräven fortfarande har ett av sina viktigaste fästen. Jag vandrar på en populär vandringsled i strålande väder, så jag vet att jag inte kommer att vara ensam. Att besöka Sveriges sydligaste glaciär och bestiga vad jag kan tycka är den lite humoristiska beskrivningen Sveriges högsta topp söder om polcirkeln är en klassisk tur i fjällen. Det här är alltså en tur som har mycket att erbjuda utan att vara alltför svårtillgänglig. Alltså det är ju en otrolig utsikt som man möts av. Den blir man inte trött på i första taget. Vandringen mot Helags tar ungefär 4 timmar och är en lättsam vandring efter att den första stigningen är avklarad. Fördelen med att starta i Torkelstöten är att man snabbt kommer upp på kalfjället och har hela Helagsmassivet i blickfånget under vandringen. Den vanligaste startpunkten är annars Kläppen. Då går man istället den första delen av vandringen genom fjällskogen och Kesudalen. Jag har själv inte vandrat från Kläppen och ska därför vara försiktig med rekommendationer. Men för den som inte har något emot en mindre omväg verkar det finnas möjligheter att få en mer varierad rundtur istället för att gå exakt samma väg fram och tillbaka. Om någon har erfarenhet från detta får ni gärna lämna en kommentar om Kläppen eller Torkelstöten är bästa startpunkten. Det är ett himla trevligt ställe det här. Jag trivs väldigt bra. Leden passerar här den smått unika platsen Himmelsrasta. Ett par privatägda stugor ligger här som en liten oas mitt ute på kalfjället. Läget är minst sagt något utöver det vanliga. Att ha sin egna lilla stuga här med milsvid utsikt över fjällvärlden och Helagshorisonten måste vara en svårslagen dröm. Jag har ju mött en del människor, det har jag helt klart. Men jag måste ändå säga
att jag trodde jag skulle möta mycket fler. Nu har jag inte sett någon människa på ungefär en timma. Och det känns ändå ganska öde. Det är trevligt. Får se hur det är när man kommer fram vid själva fjällstationen. Hur livat det är där. Här sammanstrålar leden som jag har gått med leden som man kan starta från vid Kläppen också. Så då möts man här så att säga. Och så utgår det andra leder härifrån också som tar en vidare in i Jämtlandsfjällen. Då var man framme vid fjällstationen. Då är det dags att hitta ett bra ställe att slå upp tältet på. Och ett bra ställe tror jag i teorin skulle kunna vara nästan vart som helst här. Det ser platt och fint ut överallt tycker jag. Och med den här bakgrunden. Jag känner att jag går emot strömmen lite. Men jag kommer nog sätta upp tältet här. På en av de högsta kullarna. Det var en ganska fin utsikt här. Jag gillar det. Plus att det är väldigt mycket tält. Och man hamnar liksom nära ett annat hur man än gör nästan. Då var tältet uppe också. Klockan är 8 och det är fortfarande jättefint väder. Så jag tänkte jag ska ta och byta om till badbyxor. Så jag ska testa den där badplatsen. Det är ganska fantastiskt egentligen. Klockan är nästan 8:30 och man kan fortfarande gå och bada och inte behöva frysa liksom. Det känns som att det är ändå ganska ovanligt på den här platsen.
Jag är ju normalt sett ingen storbadare. Men det var väldigt skönt faktiskt. Första dagen går mot sitt slut och kvällslugnet har lagt sig över fjället. En bättre start på det här äventyret kunde jag inte ha fått. Imorgon väntar visserligen resans stora höjdpunkt, toppturen. Men i övrigt har jag inga måsten överhuvudtaget. Morgondagen är snarare ett oskrivet blad. Inga distanser att stressa igenom, inga tider att passa. Istället kan jag fokusera på att njuta och ta dagen precis som den kommer. Men först är det dags att ladda batterierna inför morgondagen. Nu så är det dags att ge sig på toppturen. Jag ska bara fylla på lite vatten, men sen så ska jag börja vandringen uppåt. Det ser jag fram emot. Vandringen från fjällstationen upp till toppen och tillbaka är ungefär 9 kilometer lång med en stigning på 750 höjdmeter. Det är ingen direkt svår topptur, även om det finns en del steniga passager som man måste ta sig förbi innan man till sist står där, 1797 meter över havet. Jag väljer att göra den här turen över 3 dagar, men det finns de som gör alltihop på en enda dag. Då blir det totalt runt 32 kilometer och ungefär 1000 höjdmeter att beta av. Det är inget som direkt lockar mig, men för den som gillar sådana utmaningar är det fullt möjligt. Att göra det med en övernattning däremot, det tycker jag är helt rimligt och något de flesta klarar av. Då går man till fjällstationen dag 1, tar toppturen dag 2 och har sedan en ganska lätt vandring tillbaka i svag nedförsbacke. Jättefin plats man kommer upp till här. Och det finns faktiskt ganska bra platser som man skulle kunna slå upp tältet på också. Så kanske nästa gång.
är långt ifrån ensam här, kan jag säga. Det är väldigt mycket folk. Men det är förståeligt. Man blir liksom lite skyddad av vinden här nu när man är i den här grytan. Och så är det här varma vädret på det här. Men faktiskt är det ändå ganska behagligt. Det är inte sådär så att man håller på och storknar. Just nu går det ganska brant uppför. Men jag tror faktiskt att det här är sista krävande delen. Så himla långt är det inte kvar till toppen. Det var ett jäkla jobb att sätta upp det här stängslet. Det tar nog sin lilla tid. Då är det bara sista biten kvar innan man är på toppen. Sista biten till toppen nu. Snart är jag uppe.
Då så, då har jag nått toppen. Härligt. Man får nästan svindel när man går till kanten. Även fast det är varmt och skönt här på toppen så tänker jag att det börjar bli dags att börja bege sig neråt igen. Så jag ska ta och knalla vidare. På vägen ner fortsätter jag att följa kammen medurs och jag tycker faktiskt att vandringen är mycket lättare på den här sidan. Det är lite förvånande eftersom de flesta andra verkar välja att gå ner samma väg som de kom upp. Jag hade inte tänkt så mycket på det innan jag startade, men den här vandringen har en nostalgisk betydelse för mig. Det är nämligen den första och enda fjällvandringen som jag gjorde som barn. När jag var 10 år gammal gick jag här tillsammans med farsan. Ett äventyr som jag har fina minnen från. Det blev ingen topptur den gången, men vi gick upp till glaciären. Men trots att jag hade goda minnen från den resan som barn skulle det dröja över 20 år innan jag gjorde min andra fjällvandring. Den här platsen var riktigt läcker. Det är kanske den bästa utsiktsplatsen hittills. Och det säger ganska mycket. Då är det sista biten här och den verkar gå ner över snön. Man skulle i teorin kunna ta och åka pulka ner. Men jag är lite rädd att det skulle gå lite för fort. Det är ändå ganska brant. Antingen är det ju hon då, för det är den enda enskilda som ligger på träd, eller hon. Det är helt sinnessjukt vad varmt det är alltså. Jag tror det är ännu varmare idag än igår. Jag passar på att utforska området runt fjällstationen lite och spana bland annat in bastun och middagsbuffén som serveras. Stationen håller en hög standard och det drar mer åt det lyxiga hållet än det traditionellt enkla fjälllivet. Här finns också en liten butik där man kan fylla på förråden inför sin fortsatta vandring. Inne på stationen fastnar jag vid en gammal bild på glaciären.
Bilden är tagen juli 1947 och då fanns det betydligt mer snö och is än idag. Jag har verkligen fått 2 stycken toppendagar här i Jämtlandsfjällen och Helags. Det finns ingenting egentligen man skulle kunna klaga över. Imorgon så ska jag gå tillbaks. Jag kommer gå exakt samma väg som när jag gick hit. Så jag tänkte att jag lägger ner för kvällen och filmandet för den här turen. Så tack så mycket för att ni tittade. Till nästa gång. Hej då. Tack så mycket för att ni tittade och jag hoppas att ni uppskattade videon. Lämna gärna en kommentar och se till att prenumerera på kanalen. Det hjälper mycket inför framtida filmer.